Varmt välkomna till Uptalk Weekly. Uptalk Weekly är fakulteten för teknik och naturvetenskap satsning på onlineutbildningar för alumner och allmänheten. Varje tisdag så får ni lyssna till populärvetenskapliga samtal om intressanta och aktuella forskningsområden. Och ni som är med oss live har möjlighet att ställa frågor till vår forskare via chatten. Så passa på och ställ alla frågor ni har. Idag så har vi Ane Håkansson, professor i tillämpad kärnfysik med oss. Och vi ska prata lite grann om kärnkraftens roll i samhället och forskning kring generation 4:s kärnkraftverk. Är dessa kärnkraftverk svaret på framtidens elförsörjning? Varmt välkommen, Ane. Tack för det. Så, jag tänker att vi börjar med att du presenterar dig själv lite grann och varför detta fokus på kärnkraft? Varför har du valt att forska kring det? Ja, det är en bra fråga. Jag kan ju börja presentera mig själv. Jag heter alltså då Ane Håkansson. Jag är professor i tillämpad kärnfysik vid Uppsala universitet och har mitt kontor och verksamhet på Ångström-laboratoriet strax utanför söder om stan då. Och där så ägnar jag mig och mina kollegor och även kollegor utanför vårt universitet om frågeställningar som har med kärnkraft att göra i dagens kärnkraft men även morgondagens kärnkraft och hur vi kan förbättra tekniken och göra den bättre på så många olika sätt som möjligt. Ja, perfekt. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle börja med den ganska enkla, men frågan, varför har vi kärnkraft? Ja, det finns väl många svar på den frågan. Då. Dels finns ju ett politiskt svar då, vad vi gjorde här till exempel i Sverige då, under 50- och 60-talen och så vidare. Men man kan, om man ska ta det från det tekniska perspektivet då, så har då kärnkraften tekniska egenskaper som gör den väldigt attraktiv. Och det där har att göra med att kärnkraften den bygger på de krafter som håller ihop atomkärnan. Och det där brukar man kalla då för den starka växelverkan. Till skillnad mot alla andra tekniker som står till buds, då, sol, vind, vatten, kol, olja, naturgas och så vidare, som bygger på en kraft som kallas för elektromagnetiska kraften. Och den starka växelverkan, eller elektromagnetiska växelverkan ska jag säga, och den starka växelverkan, den är oerhört mycket större och kraftfullare än den elektromagnetiska växelverkan. Och det där får två dramatiska konsekvenser. Det ena är att vi med hjälp av den starka växelverkan kan få ut oerhört mycket energi. Till exempel då en kärnreaktion inne i en reaktor, den genererar ungefär 50 miljoner gånger mer energi än vad motsvarande reaktion gör när man till exempel förbränner naturgas. I sin tur, om man ska sätta det i perspektiv, så innebär det till exempel då att den energimängd en svensk gör av med under hela sin livstid motsvaras ungefär av 3 kilogram kärnbränsle och som i sin tur då genererar ett avfall som får plats i en läskeburk, en sån här liten 33 centiliters läskeburk. Och det där är naturligtvis alltså ganska attraktivt att man får ut stora mängder energi med liten mängd bränsle och därmed också liten mängd avfall. Mm. Och det andra som aspekten på det här som gör kärnkraften attraktiv, det är just att den starka växelverkan, den ingår inte i våra normala liv. För det är den elektromagnetiska växelverkan som gör när vi kokar kaffe eller tillverkar stål eller vad vi nu gör för någonting. Och till och med livets processer, biologin bygger på den elektromagnetiska växelverkan. Medan den starka kärnväxelverkan och den starka växelverkan, den har liksom ingen plats i det här vardagslivet eller i livets mekanismer. Och det gör att vi i princip får minimal påverkan på miljön genom att använda kärnkraft. Och det är de här två bitarna som jag personligen tycker gör att kärnkraften är attraktiv. Mm. Ja, men precis. Och forskningen kring kärnkraft går ju framåt, den pågår ju hela tiden. Och idag så har vi generation 2 kärnkraftverk.
Och det du forskar om handlar ju om generation 4. Så jag tänkte att du kanske kunde dra lite grann från de kärnkraftverk som vi har idag med något slags mellanlandning i generation 3. Och sen komma vidare då till just generation 4. Vart är vi på väg? Vart är forskningen liksom? Hur ser den ut? Ja, vi kan ju börja med generation 1. Och generation 1, det var ju de här första reaktorerna som oftast hade karaktären av forskningsreaktorer när man ville lära sig tekniken och hantera den här tekniken. En del av de här generation 1-reaktorerna var faktiskt också driftsreaktorer, till exempel den här lilla reaktorn i Ågesta utanför Stockholm, den producerade då elektricitet och fjärrvärme till det här nybyggda området Farsta. Men det var en generation 1-reaktor. Sen kom generation 2, och det kom då under 60-, 70- och 80-talen. Och det var ju då reaktorer som var tämligen standardiserade. Så man kunde bygga ut kärnkraftskapaciteten i världen en masse. För svensk del till exempel, bara för att illustrera, så driftsatte vi alltså 12 reaktorer inom loppet av 13 år. Det är nästan alltså en reaktor per år. Och de här reaktorerna då, generation 2, det är de reaktorer som vi har mest av i världen idag då, och de som vi har i Sverige. Men de börjar ju bli ålderstigna. Och nu vet man i och för sig inte riktigt hur gammal en reaktor faktiskt kan bli. Det funderas ju ändå på då att man kanske skulle titta på nyproduktion ute i världen. Och det görs då. Och det som byggs nu är främst det man då kallar för generation 3. Och generation 3, det är egentligen bara en evolutionär konstruktion av generation 2. Det vill säga den bygger på samma typ eller samma principer då som generation 2. Men den är utrustad med lite mer eller ganska mycket mer då säkerhetssystem och så vidare då. Sen finns det en variant nu då som kallas för generation 3+. Det är samma typ av princip då som de bygger på. Men de här kallas också med ett annat ord för små modulära reaktorer. Alltså relativt små reaktorer på några hundra megawatt som kan placeras ut där man behöver processånga, fjärrvärme eller elektricitet då lokalt. Och de där är som sagt på gång nu och står på tröskeln inför kommersialisering. Och länder som Finland, Estland och så vidare tittar nu på hur man skulle kunna implementera den tekniken då i sina samhällen. Och vad är främst fördelarna med de här små i jämförelse med de stora? Är det bättre att de är det själva tekniken eller är det kostnaden eller vad är det som är, varför vill man göra så? Ja, det jag höll på att säga, det är extra allt med de där. Alltså dels är det en kostnadsfråga. Va? Nu är de ju mindre, de har mindre kapacitet än de här stora reaktorerna som vi har i Sverige idag. Då. Men även inräknat detta så blir de, är de tänkta i alla fall att bli betydligt billigare än de här stora reaktorerna. Man kanske tänker sig, man tänker sig då initialkostnader, investeringar och initialt i storleksordning kanske en tiondel av vad de här stora reaktorerna kostar. Mm. Så det är en sak. Den andra saken är att de är skalbara i den meningen att om man vill ha en viss mängd energi på något ställe här så kan man stoppa in en sån här liten reaktor. Inser man sen efter några år att vi behöver ännu mer energi, ja, då sätter man bara in ytterligare en sån reaktor. Så att det är också en större flexibilitet i det här. Mm. Sen kan de ju också göras i stor utsträckning autonoma, som de står och puttrar och går för sig själva i stort sett. Då, med ganska långa driftstider innan man behöver byta bränslen i dem och så vidare. Och säkerheten kring dem där är alltså... Ja, det är ju så här. Det finns ju internationella föreskrifter och regelverk på vilka kravspecar man ska ha på en reaktor. Det är det man kallar då för de här licensieringsprocesserna. Och alla nya koncept och nykonstruktioner, de har ju det kravet på sig att de minst ska uppfylla rådande regelverk då. Mm. Och konstruktörerna har ju en tendens då att lägga på rätt mycket lök på den där laxen. Alltså så att de här reaktorerna förväntas i den meningen i så fall bli säkrare än dagens reaktorer, som inom parentes är något av det säkraste som vi människor har ägnat oss åt. Okej. Men om vi då är i generation 3, 3+, och så rör vi oss till det som vi ska prata mest om idag, och det är ju generation 4. Mm. Och vad är det som är så unikt med generation 4? Vad är det som skiljer sig åt? Ja, en hel del kan man väl säga.
För det första ska man säga att den här typen av reaktorer är inte nya på något sätt. Den första kraftproducerande reaktorn i världen, det var faktiskt en reaktor av den här typen. Den klarar av att hålla igång 4 glödlampor, mer än så var det inte. Men det var proof of the pudding i alla fall. Så att det är alltså en ganska gammalt koncept det här. Jag kanske inte ska gå in på allt för mycket muttrar och skruvar här, men poängen med de här reaktorerna, det är det att till skillnad då från dagens reaktorer så kan man använda en betydligt större spännvidd av bränslen i de här reaktorerna. För en nackdel med dagens teknik, det är att även om man producerar oerhörda mängder energi så är tekniken ganska slösaktig med naturresurserna i den meningen, eller inte naturresurserna ska jag inte säga, men av natururanet. Så vi utnyttjar ungefär 1% av natururanet till att producera energi och resten betraktar vi som avfall. Med den här typen av generation 4 reaktorer så kan man använda i stort sett hela bulken utan natururanet. Och dessutom då så kan man använda dagens långlivade kärnkraftsavfall då, till att göra nytt bränsle som går att använda i de här generation 4 reaktorerna. Så att det vi egentligen ser, om de här kommer till bruk så behöver vi då inte bryta så mycket uran. Är det det vi säger egentligen? Ja, det är den direkta konsekvensen. Det finns miljontals ton av utarmat uran från just de här anrikningsanläggningarna som har levererat bränsle till dagens reaktorer. Och det här räcker länge. Vi kan väl konstatera det på baksidan av QR-beräkning. Alltså, så skulle ju då ett generation 4-system i Sverige kunna försörja sig på det kärnbränsle vi har redan. Det här använda kärnbränslet i kanske 500-600 år framåt i tiden. Men här är det viktigt också att komma ihåg att i debatten blir det väldigt fokus på reaktorerna här. Va? Mm. Man pratar om generation 4 reaktorer hela tiden. Jag skulle egentligen vilja kalla dem för det de egentligen heter tekniskt. Det är snabbspektrumreaktorer eller snabbreaktorer. Därför att de här reaktorerna, för att man ska kunna utnyttja fördelarna med dem, så måste de ingå i det vi då kallar för generation 4-systemet. Och generation 4-systemet är inte bara reaktorer, utan det är reaktorer, det är återvinningsanläggningar, det är bränsletillverkning, det är logistik och det är en mängd saker som definierar själva generation 4-systemet. Så med enbart de här reaktorerna så kan vi inte göra ett smack mer än vad vi kan göra med dagens reaktor, utan de måste ingå i det här generation 4-systemet för att det här ska funka fullt ut. Mm. Och det låter ju väldigt mycket bättre än hur det ser ut idag genom att kunna återvinna det här, men då tänker man sig, vart befinner sig forskningen? Hur nära är vi en ren implementering av det här? När får vi se de här hela systemet på något sätt igång? Eller finns det igång någonstans? Nej, systemet finns inte igång idag. Det som finns, det är de här reaktorerna, snabbreaktorerna. Och det finns liksom 13 på dussinet av olika koncept då, som antingen de facto är i drift. Ryssarna har kört till exempel natriumkylda snabbreaktorer och levererat el på nätet sedan 1981. Så att det här är en teknik som fungerar och finns då, så att säga. Sen finns det en massa andra, som sagt, reaktorkoncept då, som finns i pipelinen då, så att säga, och där man studerar egenskaperna på och så vidare, och de är ju ganska långt ifrån, ska vi säga, kommersiellt bruk då. Så reaktorerna har vi ganska bra knas på, men sen är det här med återvinning av gammalt bränsle, va? Och där bedrivs det ju forskning världen över, och inte minst i Sverige faktiskt, och där är ju framförallt då kärnkemin på Chalmers som är ledande. Och där man har visat att det är inga principiella problem med det här. Utan man har kunnat återvinna gammalt bränsle i labbmiljö då, till en ganska hög grad. Mm. Det behöver skruvas lite mer på parametrarna så man kommer upp i ännu högre återvinningsgrad. Vi siktar ju på någonstans runt 99,9% eller något i den där stilen. Och då krävs det utveckling. Det behövs inte så mycket forskning, men däremot utvecklingsarbete då. Mm. Och så ska man göra bränsle utav det här materialet, och det är också en del, vi vet hur det ska göras, men det gäller också att utveckla det här så att det här kan ske i industriell skala på ett kommersiellt försvarbart sätt då. Är det här någonting som är intressant för, jag tänker, i Sverige?
Eller hur ser det ut? Satsas det pengar på det här i Sverige eller är det främst utomlands i andra länder? Ja, det är ju framför allt utomlands och det är ju de här stora elefanterna, framförallt Ryssland då, som ju satsar väldigt stora statliga pengar på utvecklingsarbete här. Kina gör det också. Mm. USA har vaknat till liv på senare år här också, börjar rulla igång sina projekt. Storbritannien gör det. Så att det här är, och det här är ju då projekt i multimiljardklassen då, så att säga. För svensk vidkommande så är vi lite mer blygsamma då, så att ja, på det senare årtiondet kan man väl säga så har det börjat satsas en del pengar då ifrån olika forskningsstiftelser inom det här området. Men det är blygsamma pengar, det är några tiotals miljoner kronor alltså som vi pratar om här då, för projekt som ska löpa under 5 år eller något sånt. Så att det är inte en stor sak. Industrin i Sverige är ju måttligt intresserad av den här tekniken av det enkla skälet, och det gäller ju generellt ute i världen. Den här tekniken har inte implementerats riktigt i full skala enbart på grund av att uranpriset idag är så lågt, så det finns liksom inga ekonomiska incitament att rulla igång ett nytt system då med återvinning och hela baletten. Nej. Men däremot så ser man väl i utlandet på det viset att det är klart att vi dagens generation som har resurserna och kunskapen bör ju rimligtvis satsa de här resurserna på att utveckla tekniken för att framtida generationer ska åtminstone ha möjligheten att välja de här typen av systemen om man vill då. Och i Sverige så har det är kontroversiellt med kärnkraft på ett sätt. Politiken har ju svängt ganska ordentligt. Och vilket för oss ganska direkt in på det här med slutförvaring av avfallet som blir. Nu är ju som sagt generation 4, då är ju tanken att det här ska recirkulera och återvinnas. Men så ser det ju inte ut idag. Och mycket av det som pratas handlar ju om just slutförvaringen. Och där tänkte jag höra, vart ligger forskningen där? Vad säger forskningen egentligen om just slutförvaringen? Ja, frågar du mig, och det är ju precis det du gör då. Så, ja. Så ja, men jag tillhör ju den här skaran, och det är relativt många numera som hävdar det. Alltså att tekniskt sett så är slutförvarsproblematiken i Sverige löst. Sen vet jag, och är fullt medveten om, att i debatten så hävdas det då att det här är inte löst. Då vet inte jag på vilka grunder man hävdar det. Men tekniskt sett är det här löst enligt min mening. Så att själva forskningen kring slutförvaret idag är ju ganska, på en ganska låg nivå. Det finns en del restpunkter man jobbar med. Bland annat gör vi det hos oss i Uppsala till exempel, när det kommer till att bestämma egenskaperna hos det här bränslet som ska slutförvaras då, så att man säkert vet vad det är man stoppar ner i de här kopparkapslarna då. Men principerna för det här, det är klart alltså, skulle jag säga då. Sen är det ju så här, ja, jag tänkte bara säga det då, eftersom när du pratar generation 4 här, vilket var ämnet för dagen, så är det ju så här också då att även ett generation 4-system genererar ju då avfall. Fast det har ju en annan karaktär. Istället för att behöva vara borta från omgivningen 100 000 år eller något i den där stilen, så räcker det med några hundra år då, så att säga. Och dessutom så är ju volymerna utav avfallet blir ju betydligt mindre då med generation 4-systemet. Och kopplat till det här med slutförvaring vill jag gärna säga det också faktiskt, därför att det finns i debatten den här, och jag köper det finns en etisk medalj som många putsar på. Och det köper jag fullt ut. Om man hävdar till exempel då att dagens generation eller de generationer som har dragit nytta av kärnkraften måste också ta hand om saker och ting så att man inte lämnar över något till framtida generationer. Och det är helt riktigt. Då skulle jag vilja säga, det är ju det här att det är precis det vi gör idag. Slutförvarskonceptet är ju tänkt att vara på ett sådant sätt att vi lämnar över någonting som vi betalat idag till framtida generationer, så att de inte ens ska behöva bry sig om det här slutförvaret. Men kan vi säga någonting om, med tanke på att det är så himla lång tid som det här ska ligga, att vi liksom idag kan säga att jo, men det är löst när vi inte vet någonting? Det kan man nog säga efter de här 35 åren av forskning och sånt, så är vi ganska säkra på att de modeller som har använts ändå fungerar. Och dessutom så är det så att det här är ju alltså de här bränslena har ju också de här egenskaperna att materialet som finns där i rör sig inte. Och det finns ju då naturliga
analogier som man har tittat på, alltså reaktorer som för ett par miljarder år sedan av en slump rullade igång ute i naturen. Och så har man tittat på hur mycket de här materialen har rört sig i berggrunden, och det är inte många decimeter på ett par miljarder år. Så att det här är inte en icke-fråga tekniskt, skulle jag säga. Men det finns en annan sida av den här etiska medaljen som man inte diskuterar alls. Va? Och det är ju det här att de generationer som man nu har dragit nytta av kärnkraften då, är det vi, vår generation då, som ska bestämma och vinklippa framtida generationers möjlighet att själva bestämma hur man vill energiförsörja sig. Va? För det är ju det vi gör om vi för tid och evighet gräver ner ett material som vi faktiskt vet innehåller oerhörda mängder energi. Va? Mm. Så här tror jag man måste vara lite försiktig ändå. Och jag kan ju bara notera det att den svenska miljöbalken, den föreskriver ju faktiskt återvinning när vi har teknik för återvinning, och det vill jag påstå har vi idag. Så att ska vi inte bryta allt för mycket mot miljöbalken, så behöver vi nog ta oss en extra funderare på hur vi ska göra här. Ja, jag tänker bara att jag ska uppmuntra alla ni som är med och lyssnar. Ni får jättegärna ställa frågor i chatten till Ane. Om det är så att det är någonting som ni funderar över det han säger. Om vi går då till vidare från det här spåret med, som du säger, med återvinning. Det forskas ju som sagt om det, inte så mycket i Sverige. Men här så pågår det ju en debatt, och en del forskare hävdar ju liksom att vi behöver inte kärnkraften. Vi skulle kunna klara oss på vatten och vind och sol. Och jag förstår ju att du är ju partisk, du forskar kring kärnkraft. Men har du någonting som du känner att tillföra till just det påståendet, att vi skulle kunna klara oss utan kärnkraft? Är det värt att fortsätta att forska kring en väldigt dyr teknik? Ja, nu vet jag inte om jag är partisk här. Jag är statstjänande forskare, ja, så att jag ska vara opartisk i den här frågan. Alltså, ja, jag vill nog påstå att jag faktiskt är det, för att jag har i princip inget emot vind- eller solkraft eller något i den där stilen. Men jag tror man måste vara försiktig med var man implementerar den här tekniken. Och jag vill inte gå in på 90-gritty här och den argumentering som förs, va? Därför att jag tycker att, eller det blir för långdraget. Men låt mig göra några allmänna kommentarer bara. För det första tycker jag att diskussionen är väldigt egendomlig, måste jag säga. Va? Alltså man drar, ska vi säga, fronten mellan koldioxidsnåla tekniker istället för mellan de teknikerna och fossilteknikerna. Va? Jag begriper ärligt talat inte riktigt hur den diskussionen har uppkommit. Och jag kan väl möjligen ana att det ligger något generellt kärnkraftsmotstånd i bakgrunden här, men det är bara min spekulation. Men det är ju självklart så att menar vi allvar med att avfossilisera världen, då är det ju så att då måste vi använda alla tekniker som är koldioxidsnåla och som kan ersätta direkt fossilanvändning. Det andra som jag tycker man kan reagera på i den här diskussionen, det är det att man använder begrepp som förnybart och grönt och vad det nu är för någonting. Man ska ha klart för sig att de här begreppen är ju inte vetenskapligt definierade, de saknar definition och därmed saknar de verkanshöjd. Jag kan ju tycka att det är en sak om ett vindkraftsbolag då säljer sina produkter med den typen av begrepp, men att samhällsapparaten och politiken och kanske i synnerhet lärosätena använder den här typen av begrepp, alltså det är vilseledande enligt min mening. Och att lärosätena går i den riktningen, det är inte bara vilseledande, utan det är brott mot akademiska grundläggande värden som jag ser. Och här krävs det skärpning, alltså. Det är mitt budskap. Och jag är ju heller inte ensam numera om att komma till den insikten att kärnkraften har en roll i dagens produktion, el och annan produktion, och i framtidens produktion. Och det här är ju till exempel, bara ta ett exempel, så har ju då FN:s klimatpanel IPCC då i alla sina huvudscenarier nu mer eller mindre stor andel kärnkraft med i bilden, vilket är nytt får man väl säga här. Och budskapet i deras senaste rapport är klockrent. Lite kärnkraft i mixen, då blir det dyrt och svårt att uppfylla Parisavtalet. Omvänt, mycket kärnkraft i mixen, så blir det billigare och lättare då. Och så att det finns ju mera med numera på agendan på det internationella planet på ett sätt som det inte gjorde förut.
Och sen vill jag kanske också nämna det då, att jag tycker att alla tekniker har sina för- och nackdelar, och sol och vind, de har ju den fördelen att de är enkla att implementera. Och jag ser ju delar utav världen idag som saknar då infrastruktur för kraftöverföring, och vill man enkelt få ut då elen i avlägsna regioner så är ju sol och vind utmärkta. Mm. Men där tycker jag man skulle lägga ner krutet, alltså inte att implementera den här tekniken i länder som Sverige och stora delar av Europa där vi redan har den här infrastrukturen, där vi inte så att säga behöver in och mixtra med våra elsystem på det sätt som görs nu. Jag kan ju säga utifrån dina argument kring slutförvaring och det som oftast är det som lyft, och den just dyra tekniken, men att om man ökar andelen kärnkraft i, så vinner man på det i längden. Men som sagt, här går ju forskningen isär, och speciellt mycket politiska åsikter vad man väljer att satsa på. Men vad skulle du säga egentligen är kärnkraftens främsta utmaningar, både just i Sverige och i världen? Ja, den främsta utmaningen den är väl kopplad kanske också till dess främsta fördel. Den har lång livstid. Alltså, kärnkraften idag har ju en livslängd som är i paritet med vattenkraften. Nya reaktorer som byggs i världen idag, de tänker man ju köra i 80 år. Och det diskuteras ju också förlängningar upp till 100 år här. Och faktiskt ingen vet hur gammal en reaktor kan bli. Alltså. Men det här är ett problem också, därför att kärnkraften verkar ju då ofta i en volatil politisk miljö. Mm. Och det är svårt för investerare att argumentera att lägga till exempel då för ett stor reaktor, den typ vi har idag, då, säg 80 miljarder kronor i en stor investering, och sen inte veta om nästa mandatsperiod politiker tycker att det där var en dålig investering, det slår vi undan bena på. Så det här har ju en stark avhållande effekt för den nödvändiga kärnkraftsutbyggnaden i världen som vi ser här. Så att det är nog en av de stora utmaningarna för kärnkraften idag. Och möjligen kan ju då de här små modulära reaktorerna bli en game changer här. Alltså. Mm. Det skulle jag säga. Vi börjar närma oss slutet, och jag tänkte fråga dig om det är någonting slutligt som du vill skicka med till alla som har varit med oss idag och lyssnat. Ja, vad skulle det kunna vara då? Jag önskar alla ett underbart liv. Nej, ja, men... det är ju väldigt... Ja, och det är faktiskt kopplat till att vi kan behålla en välfärdsnivå som vi är vana vid och lärt att uppskatta genom åren här. Och den är ju fundamentalt beroende på energiförsörjningen. Då. Mm. Men för att koppla upp till vad du sa förut här, när kan vi ha såna här system implementerade då? När kan ett generation 4-system ha implementerat i Sverige? Och svaret på den frågan, jag har ingen aning. Nej. Däremot vet jag det, eller jag är övertygad om den saken, att om det är så att Konungariket Sverige här nästa år kraftsamlar och säger nu gör vi en nationell samling kring generation 4 här, då kan vi ha en demonstrationsanläggning på plats med reaktor, med återvinningsanläggning, med bränsletillverkning och allt det andra som hör till generation 4-systemet. Det kan vi ha på plats inom loppet av 10 år. Mm. Och större delen av den tiden kommer att gå till licensieringsprocesser och tillståndsgivningar och sånt där, och faktiskt byggandet utav anläggningen. Och där kan jag ju säga också då att vi ute på lärosätena i Sverige, vi står ju beredda att ta oss an den uppgiften. Ja. Och det får vara slutord, och jag tänker liksom att här ser man väldigt tydligt vad det är, hur politiken påverkar forskning och utveckling av olika saker. Men jag vill tacka dig så jättemycket, Ane, för att du var med oss här i Uptalk Weekly. Okay. Och nästa vecka så kommer vi att ha ett panelsamtal kring hur påverkas vår arbetsmiljö och välmående av ny teknik på jobbet? Och vi kommer att då få möta forskare från institutionen för informationsteknologi, institutionen för medicinska vetenskaper, centrum för forskning om religion och samhälle, och samtidigt då praktiker, det vill säga från näringslivet, Södra Tornets kommunikation och Sandvik Coromant från Gimo. Så jag vill jättegärna tacka er för idag och hälsa er varmt välkomna till nästa Uptalk Weekly.